Julen har kommit till Gävle idag och den traditionsenliga Gävlebocken fick en rejäl invigning i Slottsparken. Showen leddes av programledaren Clara Henry och innehöll uppträdanden av bland annat Kalle Moreus. Bocken står för julstämning i staden för 52 året i rad. Men den blir inte alltid så långvarig. 29 tidigare bockar har brunnit ner, vilket har gjort traditionen till något av en nationell följetong under juletid. Förra året stod dock bocken orörd under hela säsongen och kommunen hoppas på samma framgång i år. Bocken bevakas dygnet runt med vakter, kameror och dubbla gärdsgårdar. Dessutom har man flyttat en taxistation till torget för att skapa mer rörelse vid bocken.